Hej, Hugo heter jag och är trainee på Division Anläggning. Innan jag började som trainee på Svevia studerade jag till byggnadsingenjör vid Linköpings universitet. Jag tycker det är häftigt med infrastruktur för då får jag vara med och skapa något från skiss till verklighet. Hittills har jag fått vara ute i produktionen och bygga vägarna till att sitta med platsledningen och sköta ekonomin och planeringen runt om i projekten. De senaste veckorna har jag varit ute på ett vindkraftprojekt och nu ska vi gå upp till ett fundament som vi har gjutit. Nu är vi utanför Motala där vi bygger vägar och fundament till en ny vindkraftspark. Här har vi sprängt mycket berg och vi har gjutit fundament för de nya vindkraftverken. Här ser ni montagsdag som vindkraftverket kommer monteras i. Vi har även gjort borrhål på 18 meter till berget för att fundamentet ska fästas i berget. Nu har vi sett lite ute i produktionen. Nu kommer vi bege oss in till Linköping och kika lite på kontoret. Nu sitter vi här på mitt kontor i Linköping. När jag sitter här arbetar jag mycket med tidsplanering i projekten och ekonomiska frågor i form av prognosarbete och fakturahantering. Jag jobbar också lite med kvalitet och miljödokument. Vanligtvis sitter jag här ungefär en gång i veckan och de övriga dagarna är ute på projektet. Traineeprogrammet pågår i 18 månader och efter 12 månader så får man sin roll som man kommer ha efter traineeprogrammet. Under de här första 12 månaderna genomgår man tre olika faser. Genomföra, planera och anbudsfaserna. Under de här tre faserna får man testa på väldigt mycket och inom anläggning så får man skapa någon från en ritning till att bli verklighet som kommer finnas med oss väldigt lång tid framöver. Jag tycker också det är väldigt roligt att arbeta i projektform som vi gör inom anläggning. Så gillar man att skapa något från en ritning till att bli verklighet och att jobba i projektform så ska man söka till anläggning.